wish that I could stay in this moment forever so I can hold you in my arms. God morgon, och jag bara började spela in, jag hänger inte med. Jag är lite stressad. Om 5 minuter ska jag ha utvecklingssamtal med Leas fröken. Välkomna till en ny video förresten. Så här är det, den här vloggen blir att vi ska åka till kontoret. Vi var ju på IKEA igår. Jag ska se om jag har några bilder därifrån eller någonting filmat. I sådana fall kommer det nu. Vi är på IKEA och ska alltså köpa stolar och typ någon form av byrå. Så himla roligt. Vi börjar med en liten lunch. Jag skulle ha filmat i helgen, men det blev liksom inte av. Däremot så faktiskt, det vi gjorde var att vi badade. Jag är stolt över mig själv. För att, alltså jag gick i. Typ utan att tveka. Däremot var jag liksom inte i vattnet speciellt länge. Men, känslan efteråt. Alltså bara det att jag var i vattnet de här få sekunderna. Jag försökte mig på typ 2 andetag liksom i vattnet. Men det som kändes bäst var ju att jag faktiskt gjorde det. Och sen efteråt är det så roligt, för efteråt ska Daniel, för jag badade först. Och efteråt skulle Daniel och min bror Dodde bada. Och då skulle jag filma dem. Och det är en sån häftig grej, för att jag frös ju om händerna och fötterna. Så jag tog att sätta på mig strumpor och skor typ på en gång. Men resten av kroppen, du vet, helt plötsligt så kände jag så solens strålar. Och det var ändå en ganska kylig dag. Men helt plötsligt bara, men gud, solens strålar värmer verkligen på huden. Jättehäftig upplevelse. Jag är ju uppväxt, alltså när jag var barn så badade vi mycket. Isvak och sådana grejer när vi var hos min, när jag och min bror bodde hos min, eller bodde. När vi var hos dem. Jag minns inte om det var för att våra föräldrar reste eller... Ja, jag har i alla fall många minnen av, alltså många gånger att vi, man tog en liten liksom promenad sådär på morgonen med gammelgänget, alltså pensionärsgänget typ, och sen badade man. Och det här gjorde man alltså året om, även när det var isvak, och så bastade man och sådär. Men det här var ju som sagt när jag var barn. Så ja, en jättehärlig upplevelse. Min bror och Daniel kör ju med, du vet, de håller på dyker ner i det här iskalla vattnet. Nej men alltså. Men jag vill göra det snart igen. Det var verkligen jättehäftigt. Så vi gör så här att medan jag hoppar in nu i telefonmötet så får ni titta på när vi badade i söndags. Och därefter kommer faktiskt den här videon fortsätta på kontoret när vi packar upp eller ställer i ordning liksom det vi köpte på IKEA. Ni som är nya på kanalen vill jag också passa på att hälsa välkomna. Jag blir jätteglad att ni är så många nya som tittar in här. Och har ni några frågor eller önskemål på video, det är bara att skriva en kommentar. Jag svarar på alla kommentarer. Ni får jättegärna prenumerera på kanalen så att jag kan fortsätta leverera och ge er nya videor varje vecka. Solen skiner, det är fantastiskt väder. Det är lite kyligt, men... Vi ska testa att åka och bada. Vi får se vilka av oss. Jag vet att Daniel kommer i bada. Såklart han kommer. Men vi får se. Vi har med oss badkläder till hela familjen. Och så ska vi träffa min bror med familj där. Jag vet inte ens om jag kommer klara det här. Kan jag göra det? Det kommer frysa mer än mig. Jag tror att jag måste göra det bara snabbt. Det är inte så djupt här. Nej, jag ska inte ut på bryggan. Jaha. Men jag hade tänkt att... Då kommer jag köra stegen bara. Nej. Jag tar bort lite spindelnät. Oj, vad halt det var. Vet jag inte, men jag har doppat mig i alla fall. Mm.
Hur känns det, Malin? Ja, det känns friskt. Friskt. Alltså, jag fryser lite nu. Kolla, där ute är hägen också. Ja. Dyka en gång då. Ja. Ja då. Är det skönt? Ja. Det är skönt. Ja, gå försiktigt. Hej babe. Hej babe. Perfekt förberedelse inför vintern. Ja, okej. Nu är vi på kontoret. Utvecklingssamtalen gick bra såklart för att Leo är grym och han går på en fantastisk skola. Jag har tagit mig till kontoret och vi ska väl försöka bara göra det något sådär fint. Att montera ihop möbler är ju typ bland det tråkigaste som finns. Jag vill bara säga det. Nu ska Dodde montera två Kallax och min den här mycket, min den här byrån också, gör du den också? Men alltså, värsta fina kontoret, jag är jättelycklig. Är du lycklig, Dodde? Nej. Bra, blev inte min den här Tony Robbins bok här. Nu måste jag nästan köpa en till blomma och ha här i fönstret. Det var ju väldigt fint. Ny dag, mina vänner. Idag är i alla fall dagen D gällande vårt vatten. Vi har nämligen fått hem vårt vattenprov. Och det ska lämnas in idag. Eller, vi har inte fått hem det. Vi hämtade ut det här om dagen. Idag ska jag göra vattenprovet. För man måste göra det samma dag som man lämnar in det till kommunen. Och jag har 3 timmar på mig så det borde väl gå bra. Så här ser i alla fall paketet ut. Ser ut som att man har beställt något helt annat. Vågar man liksom ens öppna ett sånt här paket? Undrar jag. Så här ser det ut. Nej men gud vad mycket. En tom sån. Ja, det är för att man ska testa för olika saker. Här är för metallanalyser. Det här är för radon. Så det är ju bra egentligen att testa det. Vad är det här? Frys. Va? Alltså nu fattar jag ju ingenting. Vadå frys?
packa provet med frysta kylpåsar. Det här är en fryspåse som ska vara fryst för att proven ska hålla sig kalla. Det blev inte mycket mer spännande. Okej, jag försöker ringa Daniel. Han sitter i möten så han kan inte svara. Och jag undrar hur jag tänkte när jag tänkte att det var jag som skulle hantera det här med vattenprov. Antingen får vi vänta i 8 veckor till. Alltså 8 veckor. Men jag tror på riktigt att de här 8 veckorna, det är om man vill lämna till kommunen för att man inte ska behöva åka. För jag såg att, eller jag tyder det som att man får lämna in på andra ställen. Det vill säga att jag kan lämna in typ i Huddinge till exempel. Okej, men det blev inte så spännande. Jag tänkte att ni skulle få vara med här under liksom provtagningskittet här. För det är lite spännande. Vem har sett när man testar vatten? Liksom inte jag. Men ja, huruvida vårt vatten är farligt. Liksom. Nästa video, jag vet inte riktigt när jag kommer hinna spela in det här. För vi har ju kontoret som ni såklart ska få se mer utav. Men jag vill ändå hålla det lite, alltså tills det börjar bli lite klart. Nu har ni ju fått sett lite så här preview, liksom hur det ser ut och så. Men det jag också tänker, för jag har sett en tjej som verkligen har inspirerat mig till att ta tag i min garderob. Jag har kollat, många av dem jag följer har ju liksom gjort en liten så här garderobrensning nu inför hösten. Jag har ju tänkt göra samma sak. Men så hittade jag faktiskt en av tjejerna som jag följer. Har gjort som en liten så här miniserie som verkligen gav mig jättemycket inspiration. Så jag tänkte faktiskt att jag skulle göra något liknande. Och då kommer jag självklart också tipsa om hennes kanal så att ni får se. För det kan ju vara så att jag missar någonting som ni kan hitta på hennes kanal. Men jättekul, så jag är så himla pepp faktiskt. Nej, men jag är jättepepp på att göra det. Jag är så trött på min garderob. Och alltså, jag vet inte, jag tror jag har visat någon gång hur den ser ut. Eller har jag inte ens det? Så här ser den ut, ni ska få se. Det här är ju alltså min garderob idag. Det är liksom så mycket saker som inte ens hör till en garderob. Och i de här lådorna är det så mycket skit. Här är liksom alla mina pysselgrejer som jag måste ta tag i. All duk. Ja, det är ju liksom en grej. Den här tavlan jag köpte på second hand, de här hägrarna. Jag vet inte hur jag tänkte där. I alla fall. Jag vill verkligen göra en grov rensning. Jag vill inte behålla saker som känns, alltså det är så här, allt ska vara rätt i kläderna jag väljer att behålla. Allt ska vara rätt. Det ska vara liksom skönt material. Jag ska känna mig fin. Det ska vara smickrande för min kropp. Jag ska bara tycka om att ta den. Vad missade jag någon? Det ska vara skön. Det ska vara smickrande. Och jag ska känna mig fin. Det är väl typ det. Alltså sen är det också att det ska vara rätt färg och rätt form. Men för mig går det liksom till att det ska vara liksom smickrande för min kropp. Och det är också det som gör att jag då känner mig fin. Ja, ni fattar. Det kommer bli en megastor rensning. Jag vet liksom inte hur jag ska göra. Jag har ju ingen plats där uppe i garderoben. Det är ganska trångt. Så jag kommer nog liksom få ta ner alla kläder ner hit till köket. Och typ lägga det på soffan och köksbordet tror jag. Det kommer verkligen bli ett projekt. Men jag är samtidigt så taggad på det här projektet. Så jag hoppas att ni vill följa mig på den här garderobrensningen. Om ni inte redan prenumererar, så gör det nu så att ni inte missar när jag kommer ut med den här serien. Och tumma upp. Tryck på dem. Då blir de så här blåa och fina, de här tummarna. Ni får det jättefint. Tills vi ses i nästa video. Så ja, ha det fint.